Thank you very much. Not only music, dancing, and singing were integral parts of the Monday meetings, but also poetry reading. And the one who was reading poetry at the time and his own poems was Arkadiusz Winikur. Sorry about the pronunciation. Jag vill nu välkomna herr Winikur, Arkadiusz Winikur, till scenen. Han är mycket vanare att stå på det här än vad jag är. För att han var här för 20 år sedan och läste dikter under 90 och 91. Och det kommer han nu att göra igen. Varsågod. Tack så mycket. Det är ett stort glädje att stå här 20 år senare igen. Ett stort glädje att även vår, det svenska folkets stöd, hjälpte till. Och ett stort glädje att se våra baltiska länder fria, självständiga och demokratiska. Jag ska läsa upp tre stycken dikter från det första mötet, från det 51:a mötet och från det sista mötet. Gammarna samlas till den sista måltiden. Vi som är bättre lottade bevar mer än dem över vilkas huvuden nyheternas olycksfåglar dansar. En snäll diktatur är att föredra framför kaos. Annars vet ju ingen vem som kommer att leka med undergångens knappar. Så skräms världen till tystnad. Jag vägrar att se denna dag när våra blinda ögon av rädsla för skam kommer att fladdra förbi ut i horisonten. Långt ut i horisonten. Kanske tiden ännu inte är slagen. Kanske står den på de ljushatande sida. Kanske ödet har spelat ett spratt. Säg mig hur länge en människosjäl kan trampas i dy utan att skadas. Tomheten är den själlöses bästa vän. Gammarna är beredda. Skuggorna från deras vingar känner inga gränser. Det är upp till de fria att stå emot gammarna. Den andra dikten är från den 13 januari. Litauen, Vilnius 1991. Den 13 januari, söndag. Det är då blodet, kanonernas dån trängde in i våra skyddade rum. Den tråkiga telefonluren förvandlades till livets navelsträng. De bedjandes mikrofon, de fallnas rop på hjälp. Likt en präst hade lullat ut mina öron till de fallnas förfogande. Min blick var fästad på de andras mod, på de andras föraktfulla mod inför de stolbesatta stolbjässar. Min mun däremot var fastklistrat vid den sovande världens samvete. Mina ord, deras ord, föll i en oändlig kaskad. En 13-årig flicka, okänd, lemlästad under pansarvagnarnas lerfötter. En medelålders man slagar i huvudet med världskolvar, skjuter i magen med dem länge för länge sedan förbjudna dumdumma munition. Facit, 14 döda, 591 skadade, 16 försvunna. Du där som bläddrar i Nobelkommitténs gåvobrev, det kommer inte att räcka med näsdukar för att torka bort blodfläckar. Ni där som fåfängt försöker lägga skulder på dem som vägrar att glömma bort drömmen. Ni kommer inte att kunna sova lugnt under natten. Därför att önskan kommer också till ert eget ytterdörr. Det är en lögn att den enes olycka är den andres lycka. I slutända, olycka är lika för alla. Och det sista, det lyckliga slutet, den 79:e mötet och det sista dikten.
Det skrämmande berget rasar sönder och samman. Även naturen står på sanningens sida. Den 70-åriga lögnen har tagit slut. Även tiden står på sanningens sida. Det gemensamma hoppet bär efterlängtat frukt. Även framtiden står på sanningens sida. De små segrar idag mot de stora. Även rättvisan står på sanningens sida. Glädjen ska delas mellan de som var med. Skammen bland de som såg på. Därför att även samvetet står på sanningens sida. Tack så mycket, Karius.